måste ha ett litet friluftsgäng. Vi tittar efter blåbrödsvamp, det är riktigt härligt då. Efter ett tag så hittade vi ett trevligt blåbärsnål. Då hörs plötsligt rätt så skriker, vad fan hittar ni på? Olsson har semester, Olsson har semester, Olsson har semester. Nåde den som stör, nåde den som stör, nåde den som stör. Yeah! Right! Bleh! Vi svarar precis som sargen var, vi plockar lite bär. Resten sa ju vad ni vill, men gör det inte. Fy fan i den, annars ringer jag polis. Jag sa någonting om allmänsrätten, Olsson hade hund. Olsson har semester, Olsson har semester, Olsson har semester. Nåde den som stör, nåde den som stör, nåde den som stör. Right! Jag stod där och gav, man fattar inte hur någon kan vara så dum. Att någon bara orkar ont, har fått med sin hund. För att några ungar plockar lite bär bredvid en väg. Men hunden bara skäller så vi ballar oss iväg. Olsson har semester, Olsson.